Tack så mycket, fru talman. I Sverige så finns det ungefär 10 000 förskolor och strax över en halv miljon barn går i dessa. Andel anställda med förskollärarexamen är cirka 40% och ytterligare 20% är legitimerade barnskötare. De flesta enheter klarar kravet med i alla fall en enda examinerad förskollärare på hela förskolan. Men vissa kommuner har så lågt som 6% utbildade barnskötare och 13% legitimerade förskollärare. Och i 263 av landets förskolor, då saknas till och med helt personal med någon form av legitimation. Och det är siffror som kommer från Skolverket. Andelen förskollärare skiljer sig mellan olika typer av huvudmän och kommuner. I en rapport från SKR, Sveriges kommuner och regioner, nämns det att avstånd till lärosäten med förskollärarutbildning påverkar möjligheten att rekrytera personal eftersom förskollärare i hög grad stannar nära den högskola eller det universitet där de utbildat sig. Bristen på utbildad personal är stor på landsbygd och i glesbygd samt i de områden som ligger geografiskt längst bort ifrån där dessa utbildningar bedrivs. Trots att mycket kan göras digitalt och på distans, det har vi lärt oss senaste året, så talar ändå statistiken sitt tydliga språk och det är ett växande problem. Jag deltog nyligen i ett webbinarium kring förskolan som arrangerades av flera ledamöter just ifrån utbildningsutskottet där dessa fakta och denna statistik diskuterades och belystes. Den här utvecklingen gäller inte bara legitimerade lärare inom förskola utan det fortsätter sedan vidare upp i grundskolan. Sverige, det ska vara ett land där människor kan bo, verka och ha barnen i förskola och skola även utanför de större orterna. Bristen på legitimerade förskollärare och grundskollärare i glesbygd och på landsbygd behöver åtgärdas. 194 av Sveriges 290 kommuner faller inom dessa kriterier och ungefär 25% av Sveriges befolkning bor i dessa områden. Potentiellt var fjärde barn kan alltså tänkas gå i förskola eller grundskola i just dessa områden där det råder kraftig brist på legitimerad och utbildad personal. Vidare bör det även nämnas det faktum att 14% av Sveriges examinerade lärare väljer att ta anställning utanför utbildningsbranschen eller som lärare och helt enkelt väljer att arbeta med någonting annat. För att påbörja ett arbete där vi försöker råda bot på lärarbristen inom förskola och skola så föreslår därför Sverigedemokraterna att examinerade lärare som tar anställning i glesbygd årligen ska få avdrag med 15% på sin studieskuld. Vilket skulle innebära att hela studieskulden är avbetalad efter ungefär 7 år. Såväl kommunutredningen som landsbygdskommittén lyfter fram nedskrivning av studieskulder som en lämplig åtgärd för att försöka förbättra kompetensförsörjningen i vissa delar av landet. Denna satsning innebär cirka 90 miljoner för 2021 och ett fullt implementerat förslag skulle innebära en kostnad motsvarande cirka 600 miljoner per år. En satsning som bara i glesbygd skulle gynna uppskattningsvis över 400 000 barn och elever i förskola och grundskola. Adderar vi sedan lärare i yrkesämnen och gymnasielärare som också är inkluderade i den här satsningen så ökar vi antalet ännu mer och vi närmar oss en halv miljon elever. För att citera Lärarförbundet, allt börjar med en bra lärare. Fru talman! För att ge incitament till studenter att utbilda sig till yrken där det råder brist på utbildad personal på arbetsmarknaden så föreslår Sverigedemokraterna ett riktat stöd i form av ett förhöjt studiebidrag med 1000 kronor extra per månad under studiemånaderna. Detta gäller de studenter som tar examen inom ett bristområde, vilket avser något av de 10 utbildningar där störst brist på utbildad arbetskraft på arbetsmarknaden förekommer. För nästa år så är enligt Arbetsförmedlingens prognoser dessa yrken bland annat arbetsterapeuter, barnmorskor, civilingenjörer, fritidspedagoger, sjukvårdspersonal och läkare, IT-personal, poliser, psykologer, tandläkare, hygienister och tekniker samt förskollärare och lärare. Antalet tomma platser på vårens utbildningar i dessa exempelfall varierar mellan 76% och 86%. Så i de värsta fallen så utbildar vi alltså bara 14% av det faktiska behovet. Ett högre studiebidrag om 1000 kronor per månad skulle sannolikt locka fler studenter till dessa utbildningar, något som även riksdagens utredningstjänst tillstyrker. Så vi satsar därför i vår budget 580 miljoner för 2021 till detta ändamål.
Sverige är ett fantastiskt land med ett välutvecklat studiestödssystem som snart går in på sitt 102 år sedan Hjalmar Oskar Ahlberg 1919 erhöll det första svenska studielånet. 1500 kronor för ett helår som skulle betalas tillbaka inom loppet av 10 år. Sedan 1919 har Sverige utvecklats och 1965 lades grunderna för det system vi har idag som är ett väl utvecklat studiestödssystem som är ett av världens mest generösa för att möjliggöra studier för människor från alla samhällsklasser oavsett den enskilda individens unika förutsättningar. Vi ska vara mycket stolta över detta samtidigt som det alltid finns delar som kan förbättras och utvecklas vidare och ytterligare. Med det sagt så önskar jag yrka bifall till Sverigedemokraternas reservation och avsluta mitt anförande med att önska våra talmän, tjänstemän, ledamöter i utbildningsutskottet, statsråd och övriga riksdagsledamöter en riktigt god jul och ett gott nytt år. Tack. Tack tillsammans. Tack så mycket och tack tillsammans. Och på Mikael